Ja, Mattias Bedan heter jag. Jag är professor både i Linköping och i Stockholm. Faktiskt statistik i båda fallen. Men i Linköping heter vår avdelning statistik och maskininlärning. Vilket är det området som jag jobbar ganska mycket senaste 7-8 åren. Jag blev tillfrågad om att prata om data science, såg jag i programmet. Om någon berättar vad det är så ska jag gärna prata om det. Det är lite oklart exakt vad det är. Och det är väl ett av liksom en rörlig materia just nu. Vad är data science? Vad är artificiell intelligens? Vad är maskininlärning? Vad är rollen för statistik i det här? Och så jag tänkte prata om det när mina slides kommer igång då. Det är så att jag tänkte säga något kort om statistik och artificiell intelligens. Och sen så har jag tänkt gå igenom ett antal projekt som jag har jobbat med tillämpningar som drar mot liksom moderna tillämpningar. Så, mina slides är på engelska så jag får försöka översätta till svenska. Det är nog inte det. Så det här tänkte jag prata om då, men kanske inte hinner med allt då. Statistik inom artificiell intelligens och maskininlärning. Och sen ett antal exempel då med sånt som jag jobbat med som spänner från ekonomi till robotik till mjukvaruutveckling och sånt. Så det är lite olika projekt jag kan visa. Så jag kommer inte prata om data science, men data science är något som är antingen exakt det som jag kommer prata om eller så är det något bredare än det. Det är ingen så riktigt som vet det. Men så det jag menar då med artificiell intelligens och maskininlärning är de här punkterna som står här då. Beräkningseffektiva statistiska inferensmetoder med användning av flexibla modeller, alltså väldigt mycket parameterrika modeller. Med fokus på prediktion och beslutsfattande under osäkerhet. Ofta användande av storskaliga data, alltså stora datamängder. Och inte allt för sällan med realtidsvillkor, alltså man måste göra saker väldigt fort. Och då menar jag inte att prestera analysen utan faktiskt använda sina statistiska metoder i realtid. Om man tänker sig en självkörande bil till exempel, man måste göra alla de här sakerna. Man måste ta in data och göra inferens väldigt, väldigt fort. Man måste fatta beslut om man ska bromsa på det här föremålet som är framför en. Och allt det här måste då ske då i realtid. Jag skriver upp det här därför att om man tittar på artificiell intelligens, maskininlärning och även data science som är kanske något bredare. Ibland säger man att det är bara statistik. Vi statistiker säger att det är bara statistik. Och då måste man checka av alla de här sakerna. Det är inte riktigt säkert på att alla statistiker är jättebekväma med. Vi pratar ofta om stora datamängder men det är bara en del av det. Vi fokuserar enligt min mening för lite på prediktion och beslutsfattande i statistik. Vi är rädda för flexibla modeller, alltså väldigt parameterrika modeller. Och det här realtidsaspekterna, det blir oss väldigt sällan om. Det är väldigt sällan man ser i statistikutbildningen att man faktiskt funderar på hur utbildningen kommer att räkna på den här saken. Utan man bara räknar på. Så för mig, de här nya fälten som har kommit och som har exploderat och det finns jättemycket jobb och det finns jättemycket pengar för forskning och så vidare. För mig är det statistik men det är ett annat fokus än man traditionellt har haft. Och jag tror att vi statistiker måste faktiskt ändra lite fokus. Inte alla av oss, alla vill kanske inte jobba med det här men för de som är intresserade av att jobba med det här lite mer moderna tillämpning som drivs av teknik. Och tekniken även var digitalisering så även inom humaniora och så vidare, man är intresserad av de här sakerna, samhällsvetenskap. Vill man jobba med de här problemen så bör man liksom checka av några av de här andra kunderna. Det är inte så lätt. Det har tagit mig ganska mycket energi att komma in i det här området på allvar. Så man kan inte bara klistra på de här sakerna utan man måste faktiskt jobba med det och lära sig de här metoderna. Landar det jättestora data i ens knä så måste man kunna hantera det. Man måste veta någonting om statistiska algoritmer, hur snabbare de är och när de inte är snabbare. Så jag tror att vi statistiker har en jätteviktig roll. Vi kommer vara, om vi vill, kan vi vara i centrum av den här nya liksom, datarevolutionen. Men det kommer krävas någonting annorlunda än det vi gjort hittills.
Det som är viktigt då, att inte tappa bort oss också. Vi har ju vår kärna med sannolikhetsmodeller, rigorösa statistiska metoder, proper, dataanalys. Vi kan de här sakerna. Och det ska vi inte tappa bort. Så vi ska inte blint gå in i modeller som, eller ska säga, metoder som inte ens bygger på sannolikhetsmodeller. Det är inte så lätt. Vi måste göra de här nya sakerna. Vi vill inte tappa bort det vi är bra på. Men det är intressanta tider. Jag kan bara tala för egen del då. Vi på de ställen som jag jobbar på, vi håller på att uppdatera kursutbildningar, eller masterutbildningar och även kandidatutbildningar. Så i Linköping, där vi har jobbat med det ganska länge nu, där har vi ett masterprogram som innehåller en hel del kurser som man faktiskt aldrig såg för 5 år sedan. Så det är allt ifrån då maskininlärningskurser till textmining, som man jobbar med textdata, bayesianska metoder för den här typen av problem, programmering. Deep learning är något som har blivit väldigt, väldigt populärt under senare år. Mycket hype, kanske för mycket hype, men i alla fall något man ska kunna. Beslutsteori och så vidare, men även då traditionella nu. Jag har inte listat alla sådana. Det finns kurser i tidsserieanalys, i sannolikhetslära, inferens, alla de här sakerna som är vanliga. Och i Stockholm då försöker vi, har vi börjat införa några liknande kurser. Så de här kurserna kommer komma då. När man ser ordet maskininlärning eller machine learning då, så ska man inte tänka att det bara är liksom inom tekniska vetenskaperna, att det bara handlar om att få bilar att köra själv och sånt där. Man ska se det som att det är dataanalys som fokuserar väldigt mycket på prediktion, automatiskt beslutsfattande och sånt. Och det kan vara ju precis från alla möjliga saker, som att man vill läsa 1 miljon böcker i humaniora, hur man plöjer igenom och får ut en bra inferens och kanske klassificera saker och ting. Till inom samhällsvetenskap då, att använda nya sorters data, även sensorer och sånt som börjar användas inom samhällsvetenskap. Så tolkar inte det här som väldigt tekniskt, utan det här betyder egentligen bara inom mening de sakerna som jag hade här tidigare. Det är det här, ja. Så, tänkte jag försöka hinna igenom några av mina exempel i alla fall. Jag har 4 exempel, jag har kommit in allihopa. Och saker som jag själv har jobbat med under senare år och som använder lite av de här sakerna jag pratade om, med prediktioner, realtid och stora data. Så jag börjar med ett exempel som jag är relativt bekant för flesta statistiker. Det är helt enkelt logistisk regression. Problemet är ganska standard, det är inte så speciellt modernt och nytt det här, utan det är svenska företag som vi har data på. Kvartalsdata, och vi är intresserade av att göra prognoser då på om de kommer gå konkurs eller inte. Så vi observerar massor med företag över tid, och vi ser då olika karaktäristika, olika finanskvoter och makrovariabler och sånt där som kan bestämma om ett företag kommer gå i konkurs. Så försöker vi skapa en logistisk regression på det. Prediktera då för ett nytt företag vad är sannolikheten att det kommer på konkurs. Så en standard logistisk regression ser ut så här då, när man har sina linjärkombinationer av de här k-variaterna som ska försöka modellera prediktion, eller sannolikheten att företaget går i konkurs då. Så yi är att företaget går i konkurs från yi 1. Här får man ganska omedelbart problem då, för att vi har väldigt mycket data. Man kan faktiskt titta på data och se att det är väldigt icke-linjärt. Och en logistisk regression är faktiskt en linjär modell i och med att den har linjära beslutsgränser då, som man klassificerar något som konkurs eller icke-konkurs är faktiskt en linjär klassificerad. Och det beror på att vi har den här linjära prediktorn då, i den här modellen. Så det vi har gjort är att i och med att vi har sett att data är väldigt icke-linjära, så har vi bytt ut helt enkelt. Det första vi gjorde var att byta ut den här linjära prediktorn mot splines. En ganska standardmetod. Jag tänker att det är någon slags lokala polynom då, så att man får en icke-linjär anpassning. Och sen har vi gått vidare och experimenterat lite med djupa neurala nätverk då, som är väldigt populärt inom AI-området. Och här ser man då data där vi har tagit de här företagen då. Vi har 2 olika k-variater och så här har vi en k-variat som har en konstig beteckning, men det är i princip en vinstkvot för företaget.
och på den här sidan så har vi tillgångar kan man säga. Så att det är två olika typer av ekonomiska indikatorer. Och de här punkterna vi ser där då, då har vi grupperat data och sen så skattar vi då, det är bara andelen företag som har gått i konkurs som har just den här då vinstkvoten. Så man ser på de här data att de är väldigt icke-linjära. Och tänk på att vi har väldigt mycket data här så att vi är ganska säkra på att det ser ut så här. Vi har 5 miljoner observationer. Den blåa anpassningen, den visar en logistisk, vanlig logistisk regression. Och då ser man att den passar data ganska dåligt. Då. Den blir tvungen att göra den här anpassningen trots att man faktiskt ser väldigt tydligt att det ser ut så där idag. Så varje sån här datapunkt är baserad på ganska många företag så vi är väldigt säkra på den här informationen. Likadant för en annan variabel så ser man att den logistiska anpassningen måste gå ner mot noll då sannolikheten, men att data faktiskt indikerar att den här verkar liksom saturera ut. Så här är det troligen när man har väldigt mycket data. Man ser från bilder att det passar inte med vanlig linjär regression. Den röda anpassningen då är när vi anpassar våra spline-modeller så har vi haft bytt ut de här linjära termerna mot de lokala på nivå. Och då får man en väldigt mycket bättre anpassning. Då kan man överanpassning så att det gäller att hålla koll på prognosförmågan. Så här tittar vi på prognosförmågan på nya data. Och den lilla strecket här visar då prognosförmågan. Vi mäter något som heter area under the curve. Det är inte så viktigt vad det är. Ju högre desto bättre. Så att linjär logistisk regression ligger här nere. När vi lägger in de här spline-termerna så får vi en ganska rejäl hopp i prognosförmågan. Jag har tyvärr inte den där siffran, men jag minns att den är kanske 0,72 så vi går upp till 0,82, vilket är en stor förbättring. Så från linjär till spline så rinner det väldigt mycket. Och de här färgglada andra kurvorna visar olika neurala nätverk. Så det här är djupa neurala nätverk med 2, 3, 4, 5 lager. Då. Jag går inte in på vad det är eller någonting här, men det är ännu mer flexibel modell. De estimerar man då över en slags iteration här så man ser att de blir bättre och bättre då. Och slutsatsen är då att logistisk regression fungerar ganska dåligt, splines mycket bättre. Vi får ytterligare en liten boost när vi använder djupa neuralerna. Så det är ett typ av problem där man som ligger väldigt nära statistik, det är väldigt traditionellt statistiskt här. Men de vanliga metoderna, vanlig logistisk regression, duger inte riktigt, man passar inte så bra. Man jobbar med mer flexibla modeller för att man inte ska ha prognosförmåga. Det man förlorar är tolkningen, man kommer inte lika lätt kunna säga att effekten av en viss variabel med ändå den en enhet har det effekten på sannolikheten. Så man förlorar förståelsen, men i många fall så är man bara intresserad av prognoser. Speciellt när man vill bygga automatiska system som bara ska spotta ut sig prognoser. Man kan problematisera det och säga att man måste alltid förstå en prognos och så vidare. Men i princip då, man är mindre intresserad av förståelsen, alltså tolka koefficienter och så vidare, och mer intresserad av prediktion, då kan den här typen av modeller fungera väldigt mycket bättre. Så det var ett exempel då som är ska jag säga väldigt traditionellt statistiskt. Nu kommer någonting som är lite mer tror jag, utanför många av era bekvämlighetszon om man ska analysera den här typen av data. Så här har vi då ett robotikproblem. Vi vill använda drönare för att söka efter skadade människor efter katastrof. Så här har vi en karta över Gamleby. Det är en stad där det inte händer så mycket, men vi låtsas i den här simuleringen att det hänt en terroristattack där. Och förhoppningsvis så kommer det inte hända. Och vi vill använda flygande drönare, alltså sådana som man kan köpa på Clas Ohlson, fast det finns lite bättre kvalitet på dem. Som kan flyga snabbt över det här landskapet och hitta människor som då blir skadade på marken. Och så kort tid som möjligt. Kartan här till höger då, det är alltså en samma karta då, fast här ser man utmärkt då en simulering för den här modellen. De här fälten som ni ser bakom, de här färgerna här bakom, det visar egentligen intensiteten av skadade människor. Och punkterna som ni kanske har lite svårt att se, de svarta punkterna är var folk befinner sig.
så är det människor som finns. De gröna cirklarna runt är sådana som vi har upptäckt. Så vi har en viss sannolikhet att upptäcka en person när den flyger över. När den här flygande roboten flyger över. Och de blåa kryssen visar de som är skadade. Så svarta är personer, gröna cirklar betyder att vi faktiskt har upptäckt personen. Och ett kryss betyder att den personen är skadad. Och det är det här vi vill göra nu. Så målet är nu alltså att börja kanske här nere i hörnet och flyga runt på ett smart sätt så att vi upptäcker så många skadade personer på så kort tid som möjligt. Så ungefär ser det här ut då. En bild av hur det kunde se ut. Enda problemet med den här bilden är att de här uppfattat uppdraget lite fel och började skjuta på varandra. Det var inte vi ska rädda folk på marken. Nästa sliden tänker jag inte gå igenom i detalj. Jag vill bara visa att det känns, den modell vi har använt på det här problemet då är sånt som ni har studerat antagligen på era kurser till viss del i alla fall. Vi har modeller då för antalet, för populationen, var personer befinner sig. Vi har modeller för detektionen, man upptäcker dem. Och sen så har vi då sannolikhet för att man är skadad. Så jag beskriver de här komponenterna vi såg i den förra figuren. Och det som gör det lite mer komplicerat då, det är att det här basomfördelningen då, tänker man, det är ju enkelt, det vet vi vad det är. Men intensiteten, alltså väntevärdet då i basomfördelningen, den beror i sin tur på en slumpprocess. Så vi tänker så att vi har över det här rummet då, över Gamleby, så har vi ett slumpfält som beskriver liksom intensiteten. Och det blir då ett väntevärde som går in i den här basomfördelningen. Så för varje liten ett område på kartan så är antalet personer där och så fördelat. Men intensiteten varierar över rummet. En stor del av det här problemet är att lära sig de här intensiteterna. Vi vill ju veta, var befinner sig folk? Vart är de mest skadade någonstans? Så vi vill lära oss alla de här slumpfälten. Och det gör vi på två sätt. Dels så har vi klassiska kovariater. Så vi har något som heter GIS, alltså geografiska informationssystem. Vi har helt enkelt data innan vi går ut på uppdraget utifrån sådana här geografiska system. Så vi vet var ligger byggnaderna, vart är vattnet, vart är det fält, vart är det skog. Vi har en geografi innan. Och den vill vi då använda för att modellera den här intensiteten. Vi vet till exempel att folk befinner sig mycket mer där det finns byggnader än ute på fält. Så det vill vi använda. Men sen så lägger vi på då ett sånt här slumpfält som är... talar om att vi vet inte allting från början, kartan säger inte allt. I princip om vi hittar personer som är skadade på ett ställe så är det mer sannolikt att det kommer finnas fler skador runt om. Så då har vi den där sannolikhetsmodellen, en traditionell sannolikhetsmodell. Men problemen är ganska många i det här då. Dels har vi saknade data. I och med att vi börjar flyga i ett hörn, kanske bara här nere, då har vi liksom inte data över hela rummet. Vi har bara data från den här där rutan. Sen när vi flyttar oss längre in och så får vi mer och mer data. Men i början av den här sökningen så är det väldigt inkompletta data. Det saknas. Vi vet inte vad som har hänt här. Så det är ett problem. Nästa problem är att vi måste lära oss då de här slumpfälten. De är ganska högdimensionella. Det är jättemånga parametrar igen, kan man säga. Och vi måste göra det i realtid då. Vi måste alltså på sekundnivå måste vi lära oss alla de här. Och sen så måste vi fatta beslut. Vad är det för beslut? Jo, besluten ska fatta vid varje position när den här lilla drönaren är här. Så måste den bestämma sig för om den ska flyga till någon närliggande område eller om den faktiskt ska ta en långflygning längre bort. För att det kan vara effektivt och ibland utflytta sig långt. Det är ett komplicerat beslutsproblem som man måste göra då under osäkerhet. Vi vet inte hur intensiteten ser ut. Vi måste lära oss dem från inkompletta data. Och sen så måste vi hela tiden fatta beslut. Okej, var ska vi åka mest? Och det här måste ske på sekundnivå. Eller i alla fall några sekunder. Så beräkningar spelar väldigt stor roll. Man måste fundera på modeller. De modeller som man kanske tycker är de bästa kan man inte använda. För de är för kostsamma. Utan för mycket tid. Jag vet inte om de här slidesen kommer finnas tillgängliga någonstans, men om de finns det så finns det länkar till en video som visar den här sökningen då, på, som vi har gjort utifrån det här experimentet.
Och det här funkar bra, visar vi då i den artikel jag har skrivit. Till vänster ser ni antalet personer, andelen, och ju också någon andelen upphittade efter en viss tidpunkt här av tiden. Här får man i genomsnitt av den här blåa kurvan, så många hittar man vid en viss tidpunkt om man kör gräsklipparmetoden. Alltså att man bara söker av deterministiskt. Så det går ganska långsamt, i början hittar man ingenting när man står och söker på fel ställe. Den här till höger, på höger sida är vår metod där man ser att man väldigt fort hittar väldigt många. Just för att vi har byggt in då kartinformationen, vi har de här slumpfälten som vi lär oss om och så vidare. Så. Ett problem som vi jobbar med just nu är lite annorlunda, men det är stora, storskaliga data. Så det är den kopplingen då. Vi försöker förutsäga nätverk för flyg. Så ni vet själva när ni är ute och flyger, att helt plötsligt så stänger det för att flygbolag ner en rutt. Förut så flög något företag mellan Arlanda och Stockholm. Det är ingen bra. Arlanda och Rom. Och sen, nästa år så har de stängt ner den, så de flyger inte där längre. Så vi försöker förutsäga hur de här rutterna kommer gå då. Och det är med nätverk då, så vi har flygplatser, ett antal flygplatser, 6 stycken här har ritat upp i min nya låtsasbild. För flygbolag 1 och för flygbolag 2. Så man ser att alla, båda flygbolagen flyger väldigt mycket från den här stora hubben då. Men bara flygbolag 2 flyger mellan de här. Och det är ett dynamiskt nätverksproblem, för vi ser det här varje kvartal. De öppnar och stänger ner olika rutter då. Så i nästa tidpunkt, i 2, så har man börjat flyga. Flygbolag 1 har börjat flyga mellan det här. Flygbolag 2 har börjat flyga däremellan, men de har stängt ner den här rutten. Så röda sträckan är sånt som man har stängt ner. Nästa tidpunkt så har det här flygbolaget stängt ner den och de har öppnat upp den och så vidare. Så det här är alltså dynamiska nätverk, och de är också dynamiska, alltså multilayer, alltså multilagrade. Det är ett gäng grafer, ett för varje flygbolag. Så dynamiska multilager nätverk. Vi har data på det här som är väldigt stora, därför att det är data egentligen på typ alla större flygplatser i hela världen, alla större flygbolag, så det handlar om så tusentals flygplatser kanske, och säkert flera hundra flygbolag utan större. Så det är väldigt stora, det ser inte ut så här, det ser mycket, mycket värre ut. Här ser man till exempel i USA där vi har märkt ut olika typer av flygplatser. Och här ser man då bara 4 stycken flygbolag. American Airlines, Delta, United och Southwest. Och så här ser graferna ut, nätverken, och så flyger liksom väldigt, mellan väldigt många till varandra. Och det här blir en viss tidpunkt då, så att man ska tänka sig att varje kvartal så ändras det här. Och det vi vill göra är att förutsäga det här ett steg framåt. Titta ett kvartal eller 2 kvartal framåt. Hur kommer de här rutterna förändras? Jag ska inte gå in i detalj på den här sliden, men ni kan titta på den efteråt om den läggs ut. För det som har sett nätverksmodeller tidigare på utbildningarna, så är den standardmodellen då när man har en variabel y med subskript u och v. U är en flygplats och v är en annan flygplats. Så det här är en binär variabel som talar om, finns det en länk, alltså en rutt då mellan flygplats u och v vid tidpunkt t. Den mest simpla modellen säger att sannolikheten att det finns en sån rutt mellan 2 godtyckliga flygplatser och 2 vid en viss tidpunkt är bara en Bernoulli-variabel med fix sannolikhet pi. Det här är en idiotisk modell, som passar inte alls då. Men det är den enklaste man kan tänka sig. Man kan gå vidare och bygga vidare bara. Jag kan ta nästa steg kanske, sen så får vi se om jag hoppar nästan. Om man kanske vill ha någonting, en sannolikhet då, som ändras över t. Att det är samma globala sannolikhet som gäller alla flygplatser, men som ändras över tiden.
Nu kan man modellera det igen då som en Bernoulli variabel. Men den här piet av t nu är en funktion av t. Så man kan till exempel modellera då med en sådär som Gaussisk process som man vill. Så att man kör en logit, alltså som logistisk regression. Men istället för att modellera som en funktion av kovariater så modellerar man det som en slumpprocess som är en mjuk kurv över tiden. Så på det här sättet kan man alltså få sannolikheter för att det ska uppstå en rutt mellan U och V. Kan modelleras som en funktion av tiden på ett mjukt sätt. Så initialt så kan det vara låg sannolikhet och sen så kan det röka. Sen kan man gå mycket vidare i det här och säga att alla flygplatser är inte skapta lika. Man kan ha en sån här slumpprocess på varje flygplats, att vissa flygplatser har genuint mycket högre sannolikhet mot andra. Så man kan prata om latenta gaussiska processer och dynamiska beroendemodeller och så vidare. Och sen kan man gå vidare och köra de här multilager som man har olika flygplatser. Så det blir väldigt komplicerat. Det intressanta är egentligen inte de här modellerna, utan hur ska man få det här att funka på stora datamängder? När man då har hundratals eller tusentals flygplatser och hundratals eller tusentals flygbolag, så många av de här modellerna, ja, det är aldrig klart beräkningarna i en dator. Så det håller vi på att jobba med nu och försöker få det här att fungera. Så hoppar över de här. Vi använder något som heter stokastiska blockmodeller för att göra det här mer beräkningseffektivt. Så jag tänkte jag ta det sista exemplet, sen så om det finns någonting kvar så kan vi ställa lite frågor. Så här är ett annat problem där vi jobbat tillsammans med Ericsson. Vi hade en doktorand som diskuterade nyligen, Måns Magnusson, som samarbetade med en annan doktorand som jobbade på Ericsson. Ericsson skriver väldigt mycket kod. Och tyvärr så får de en del buggar i den här koden. Och det de står med som problem är att användarna hör av sig och skickar buggrapporter och talar om att det blir något fel när jag kör ett program. Jag gör det här och det här och det här och det här felen uppstår. Alltså en vanlig rapport om något som har blivit fel när jag kör sitt program. Den här ursprungliga buggrapporten där det faktiskt var en riktig bug. Grace Hopper myntade det uttrycket på marknaden. Jag faktiskt flög in en slags fluga eller en mal i datorn. Så ser det oftast inte ut. Jag brukar inte vara det som är problemet. Men, så målet här är att Ericsson har massor med kod. Man kan dela upp den koden i olika moduler kan man säga. Man kan tänka sig funktioner. De har en modul som handlar om nätverk. De har en modul som handlar om användarinterfacet. En modul som handlar om databaser och sånt. Så deras stora kod delas upp i delar liksom. Det man vill göra då att man vill ta den här texten, alltså buggrapporten. Och sen så vill man få ut en sannolikhetsfördelning, en prediktiv fördelning. För var någonstans i koden ligger det här felet. Så om vi har det här leksaksexemplet då med bara tre olika delar av koden. Nätverk, användarinterfacet och databaser. Så kanske den här buggrapporten då prediserar att med högst sannolikhet 0,7 så är felet i användargränssnittskoden. Det vill jag liksom gärna veta, för då vet de att jag kan skicka den här buggen till det teamet. Det är jätteviktigt för dem. Man ser också att det kan faktiskt vara databasteamet, så det finns en liten sannolikhet att det är nätverksteamet trots allt. Så då har vi använt data, igen ganska mycket data. Vi har tre olika projekt, mjukvaruprojekt, två stycken som är open source och en som är Ericssons egen. Där man då har ungefär 15 eller 10 000 buggrapporter, text alltså, textdata. Och antalet klasser då, det är alltså antalet olika koddelar. Så att de här tre som jag hade förut, nätverk, användargränssnitt och någonting till. De är faktiskt då på Ericsson är 26 och på det här Mozilla-projektet är det 118. Så att det är alltså ett, man ska predicera klasser, alltså ett multinomialt problem kan man säga. Med 118 olika klasser. Så det är rätt svårt att göra. Om man får ett sånt här problem i knät, hur ska man göra? Här kommer det in data, stora mängder data. Och själva data är text. Jag vet inte hur många som är vana med text, men det
lite speciella sorts data. Buggrapporten är ju text. Det vi vill göra då är att sammanfatta de här textdokumenten i något som vi kallar för topics, en slags tema. Vi vill använda en speciell probabilistisk modell som heter, ibland kallas en topic model, som helt enkelt då transformerar in och sammanfattar texten till topics och faktiskt numeriska vektorer. Så lite grovt då kan man säga att vi har den här probabilistiska modellen som vi då kör våra data igenom för att sammanfatta dem. Så vi matar in en stor uppsamling med textdokument och vi väljer hur många topics vi ska ha. Alltså 100. Vi motsvarar liksom den dimensionsreduceringen vi gör. Så när vi matar in texten så utkommer då två saker. Dels så kommer det ut k stycken så kallade topics. Alltså som talar om det här dokumentet pratar om. Så varje dokument har en massa olika ord. Men de tenderar att prata om vissa liknande saker. Så det får vi ut, och sen så får vi ut för varje dokument också en vektor, en numerisk vektor som talar om andelen som varje dokument pratar om. Andelen som ett givet dokument pratar om de olika topics. Tänk att det finns kanske 100 topics som sammanfattar allt dokumentet pratar om. Ett specifikt dokument kanske bara pratar om 3 topics. Och det är det vi får ut. Det är viktigt att de här är numeriska vektorer som är andelar alltså. För de kan vi använda i vanliga statistiska metoder. Så här ser det ut då på Ericssons data till exempel. Då har jag listat 5 stycken topics utav 100 tror jag som vi hade. Så topic 11 då definieras på det sättet att det topicet pratar mest om de här orden. De 10 mest sannolika orden är de här. Server, HTTP, nätverk och sådär. Så det är någon slags nätverkstoppet då, har Ericsson själva sagt. De har satt upp att det här är ett nätverkstoppet. Ett annat topic verkar prata om saker som background color och så vidare. Har ni gjort någonting på webben, webbsidor, så vet ni att det här är layout för webbsidor. Så det här får man ut då. Så Ericsson kunde sedan titta på det här. Ja, det här, Google Search Results, ja, det är ett söktopic. Scrolling, mouse och så vidare, ja, det är ett scroll. Så det ena delen man får ut med topicsen och sen får man det ut för varje dokument. Här är jag gjort ett påhittat exempel med buggrapport nummer 12. Ja, den verkar prata mest om UI design topic. Den pratar lite grann om scroll, men nästan inte alls om netcodes. Och notera att de här numeriska andelarna. Så de här topic-andelarna då, vi får en vektor med k stycken tal för varje dokument. De kan vi använda som traditionella kovariater i en vanlig regression. Och i det här fallet är det en multiklass, så att det är som multinomial regression. Generalisering av logistiskt. Och vi får våra kära beta-koefficienter som talar om då, varje sån här beta talar om effekten som en topic har på sin klass, alltså på vartstans det är fel i k. Och en grej som vi gör är att vi använder en slags shrinkage, alltså vi krymper de här koefficienterna så att vi får en väldigt tydlig bild från data. Vi kastar bort allt brus kan man säga. Så här kan man då se att nätverksklassen, alltså den delen av koden, de rapporterna brukar prata om de här 3 topikerna. Här ser man då beta-värden, helt enkelt den stora beta-värden. Så 11, 27 och 28 verkar nätverk prata om.